Hej, jo, Helena är här igen. Ja, ni märker att jag ringer inte ut så mycket på YouTube längre. Nej, jag har inte tröttnat. Det är många som tror att jag har tröttnat. Men jag har så mycket att göra så jag kan inte bara tänka på det. Men jag kommer lägga ut videos lite då och då när jag känner för det. Hoppas det är okej för er. En annan sak också. Jag är med en annan YouTube-kanal också. Som heter JV, vänta, JDV TV. Och jag kommer skicka länken i beskrivning. Och jag vill absolut att ni prenumererar där. För att där lägger vi ut videoklipp, shower, några heter teater som vissa har gjort. Har vi gjort mer? Ja, lite olika. Så jag är med där faktiskt. Och absolut kommer jag syns mycket där. Och nu sitter jag på mitt nya Keventur. Där sitter inte nu än. Men det kommer ju en till börja här typ efter sommaren kanske. Där. Om jag har hört rätt, jag antar jag kanske inte har hört rätt där. Men nu sitter jag på i alla fall hela kryphålan. Nu sitter jag på fåtöljen. Ja, som kan ni se. Här läser jag faktiskt manus faktiskt till imorgon. De har ju gjort en slags som heter, först heter det Daniels hörna. Och sen har jag fortsatt och fortsatt. Och vi vet inte vad den ska heta. Jag skulle vilja uppskatta att ni hjälper mig och mitt jobb vad den ska heta. Om den ska heta någonting med hörnan eller vad som helst. Får ni kommentera där nere. Men nästa nummer som heter, jag är med där. Som heter Linneas hörna. Och det är där jag pluggar in nu. Där pratar vi om lite nyheter som gäller och allting sånt. Och ja. Så ni vet varför jag inte varit aktiv på YouTube jättelänge, för jag har ju varit aktiv på den YouTube-kanalen. Jag jobbar, har jobbat ett annat jobb sen, ja, inte så länge sedan. Jag flyttade faktiskt på mig förra året faktiskt, i höstas. Men jag ska fortsätta att läsa manuset till imorgon. Och jag vill inte att ni glömmer att prenumerera på min kanal fortfarande. Och JDV TV. Så är jag ofta där. Så ni får ha det så bra så länge. Så gilla här videon. Och prenumerera. Och prenumerera på andra YouTube-kanaler som jag kommer länka i beskrivningen. Så ses vi snart. Hej.